Tre vinster den här veckan, 9 poäng. Vad säger du efter kvällens match mot Timrå? Jo, men jag tycker vi gör en bra match. Öppnar starkt 2-0. Får 2 i häcken och som sagt, jag tycker Timrå gjorde det bra. Men vi krigar oss tillbaka och tycker alla i laget gör en riktigt bra insats. Var du orolig någon gång? Nej, inte orolig. Men självklart så blir man ju ledsen när man tappar 2 när man leder med 2-0. Men jag tycker vi gick ihop starkt som lag och gjorde det. Vad säger du om din egen insats? Jo, men jag tycker det gick bra ikväll. Det är alltid roligt att göra första allsvenska målet. Och spela med Westner och Högga här. Det var riktigt roligt. 2 bra spelare. Rutinerade rävar? Ja, så kan man väl säga. Du är här på lån från Frölunda. Hur trivs du i BIK så här långt? Jo, men det har varit bra. Fick ett väldigt bra välkomnande och alla gubbar i laget är jättehärliga. Så det tycker jag trivs hur bra som helst i det laget. Skulle du vilja stanna? Ja, jag sticker faktiskt hem ikväll. Utlånat 2 matcher bara. Men vi får se vad som händer senare. Jag tror att jag talar för alla här att du är välkommen tillbaka i alla fall. Hur känns det? Jo, men det är väldigt roligt. Som sagt, alla gubbar är hur härliga som helst. Och laget i sig är helt underbart. Jag vet inte hur ni firar i Frölunda, men fan vad stek. Vad säger du om den? Jo, men det är det som är det härliga med hockey. Att man kan ha roligt också. Och det är väl lite mer firande här, kanske. Och jag tycker bara det är roligt. Hem ikväll, sa du. Du åker hem till Göteborg ikväll alltså? Yes, jag åker hem ikväll. Så det blir ingen big celebration? Nej, tyvärr.